Tänk på det dansgården imorgon. Det ska se ut som folk. Du måste titta hit. Mamma, tjejke! Robert, du måste titta in i ögonen som jag gjorde på dig. Titta på Jonas nu, Robert. Visst pip i öra? Ett pip som satan! Ett pip i mitt öra fortfarande. Oh. Jag tror jag blev död. Nej, vad fan, ingenting. Ska vi ta ett andra år då? Du är hårdare än mig. Alltså, du har ett val här. Ta det åt andra hållet, då är du hårdare än mig. Annars är du lika mesig som jag. Är du, får jag slå du på käften? Nej. Men vi kör varsin gång. Vem som är hårdast? Jag är fan död, vet jag redan direkt.